Chatta med. Jag är tillbaks. Starkare än någonsin. I 5 år har jag väntat på det här tillfället. Sex år, Björn. 6 år. Är det 6? 6. 5-6 år har jag väntat på det här tillfället. Sänk ner mig bara. Jag får lite blodstopp i benen här faktiskt. Jag har alltid innerst inne vetat att en dag kommer jag ta mig tillbaks. Och den dagen är idag. Jag är inte riktigt nere än, om jag känner att mina fötter inte är helt... Nej, jag förstår. Vill du komma ner? Alltså, vad är han som styr den här? Det känns lite oprofessionellt. Björn, häng med mig hit. Jag sitter fast. Jag kommer inte riktigt. Nej, jag vet inte om han är. Jag bromsar. Om han är här borta. Förlåt, men jag känner bara att... Ser det oprofessionellt ut? Absolut. Stopp på mig. Ja. Den här dagen är idag. Jag kände så här... Att jag, nu blir det känns helt fel nu. Jag vet inte, filmar de benen? Ser de att jag är inte... Jag tror det. Hur långt ner? Jag ska säga att... Det var liksom meningen. Jag skulle liksom komma ner och så skulle det vara en musik-cue. Och så skulle det liksom... Jag är inte ner. Jag är inte nere. Jag är fortfarande uppe. Ni får liksom prata. Jag har inte kommit ner. Nej. Jag har inte ens på mig. Jag minns sista mötet jag hade med SVT när vi pratade. Ska vi repetera det här? Och de såg på mig och sa, nej, den här sätter vi. Mm. Jag känner bara, strunt. Bara hissa upp mig bara. Vi skiter i det här. Okej, nu kom ni. Då vill jag bara säga... Även om jag har haft en tuff period efter förra... Det är för sent. När jag berättar, skiter jag bara. Även om det har varit en tuff period så var det alltså för prick 5 år sedan... 6 år sedan. För prick 5-6 år sedan som jag var här. Och jag tror inte att jag hade vågat komma tillbaks om det inte var så... Att jag hade fått stå här bredvid min vän som jag en gång stod här med. Nor, L. Är det Fai? Vart är Nor? Jag vet fråga faktiskt. Jag har inte sett den här. Alltså hon är... Hon skulle vara här. Ja. Okej. Okay. You know. I just want to be an ordinary guy, you know. Men det är Björn, vad pratar du engelska? Jag vill bara slå utomlands nu. Aha. It's all... You know, it all just can't be about the looks, you know. It all just can't be about the looks. Sometimes I just wish I could fly. Nu är det dags för Ace Wilder. Hennes riktiga namn